vägen? Griffin, minns du avtalet du hade med oss? Det är där ni fångar och dödar min klon och jag köper raketer till er. Nej. Dealen där du låter oss använda ditt strandhus i Malibu en dag om vi får. En listetta! Det är sant. Victor Rush har officiellt fått till en listetta. I Kärflankistan. Du sa aldrig vad den behövde vara. Bra lira. Oh, yes! Det finns två regler i mitt strandhus. Ett. Rör inte min ovärdeliga Mingvas-samling. Och två. Titta inte ens på min bilsamling. Ha så kul eller inte. Vem bryr sig? Svårt att säga. En gång höll jag på i 3 timmar.